Ja, da kan du. Ligger du? Vad gör man i? Jag ska kolla att det är så. Åh, vad duktig man är att det. Mamma, jag ska se på den där bilden. Mm. Jag ska se på den där båda bilderna. Mamma, jag ska se på den där båda bilderna. Va? Den där bilden. Den där bilden. Jo.